Ja, Justin, hur känns det så här efter 2-2 mot Isfjärden? Ett sent avgörande. Debut i VSK? Ja, nej, men det är jättekul för jag debut. Jag känner dock att man vill alltid mer. Fast man gör debut en dag så strävar man alltid efter poäng eller mål liksom, och hjälpa laget ännu mer. Men som du säger, skitkul. Mm. Men vad är skillnaden då nu då mot Division 1? Nej, jag känner ju tempo framförallt. Kommer in från pingislungen efter 2 minuter. Så det är väl det. Bättre spelare, högre tempo. Men vad händer där vid 2-2 egentligen? Det är en hörna. Ja. Och sen kommer David upp jävligt fint och nickar in den. Så att, underbar känsla. Men som sagt, vi läser 3 poäng i sånt här läge. Ja. Men grattis till debuten då. Så tack så jättemycket. Hoppas vi får se det igen. Ja, jag hoppas också. Ja. Tack. Hej.